Jag hade fan knullat jag skulle gå och ta min gratis kill. Har du knullat min kuk? Sus. Oh my god, jag skulle ju allt för att knulla kuken. Men va? Hampus, nej. Nej. Du ska knulla fick Hampus. Nej. Vad fan är det för jävla... Håller ni på med? There's no way att han kom också. Ska jag vara helt... Han kom. Han, there's no way att han inte kom. Håller ni på med? Alltså, och då jag och Ampus som var inne i den där sexta. Offline. Nej, men hade du sett det så hade du garvat dig också. Det såg så jävla... Det ser ut som att han var som en hobbit. Förstår du vad jag menar? Försökte sträcka sig upp och kolla typ där. Förstår du vad jag menar? Ja. Förstår du vad jag menar? The fuck, vad tog han? Förstår du vad jag menar? Jag förstår ingenting. Jag är Downy. Har ni dött eller? Jag är här för klatscha. Hjälp mig. Akta dig, du kommer bli kläpad där. Kläpp mig. Hur fan såg inte han min kläm? Åh, hur fan många är de? Kläpp mig. Happy. Hur fan såg inte han min kläm, Rampus? Bara såg jag rakt in i den. Oj. Ta det lugnt. Teammaten har just fucking skrapat hela den sidan av mappen. Power Girl har fucking på... sightseeing just nu. Sitter just stann... nu förekommer det bedrägeriförsök med falska smöts gällande misstressande transaktion. Boy. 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 Can I lay here with you, boy? We sneaking. Han är. There's no way vi dör från Lloyd. Du har alla ifall dött den här korridoren nu. Alla ja, jag gissade precis. Ändå som inte dog på ett lån, det var den här fittan. Jag hade rechamber speedbolten nu och tog jag bort den nere på barrelen. Oh my god. Nej, nu råkar jag använda min fucking county view. What the fuck är det här för kukspel? Alltså, det är Duan, Nell. Jag hatar det här spelet. Han är twat. Aj. Du kanske har rätt med att jag kanske rage quit. Det vapnet du har, det är bra. Ah! Oh my god, hur dålig är det? Jag dog. Ah! Du lever. Din pek, du lever. Dålig Vader. Du är så jävla sexy, oh my god. Oh my god, du är så sexy. Jag vet inte hur alltså, jag överlevde det. Jag är så våt, jag kommer byxan. Epic kommentar ifrån Totte. Oh my god, han är så sexy. Fan vad sexy du är för det där. Tack så mycket.